Fler unga är stressade och färre trivs i skolan. Det visar en ny kartläggning om skolbarnens hälsa från Folkhälsomyndigheten. Och i den här rapporten så konstaterar man då även att en majoritet av alla 15-åriga flickor har sömnproblem. Och att användningen av alkohol och snus bland unga ökar. Vi säger välkommen till psykologen och författaren Siri Helle. God morgon. Ja, vad säger du om den här rapporten? Nedslående resultat. Analyserar jag lite snabbt sådär. Ja. Men... Nej, men verkligen. Det här är ju extrema siffror. Både om man ser över tid och jämfört med andra länder. Om vi tittar på utvecklingen man har sett här över tid så ser vi att... ska vi se om vi kan få... Ja, vi har en graf här vi kan kika på. Ja. Att det har fördubblats när mätningarna började på 80-talet. Och då pratar vi alltså om upplevda hälsobesvär som sömnsvårigheter, att man känner sig nedstämd. Irriterad, nervös. Så unga mår verkligen sämre idag. Och vad ligger bakom då de här siffrorna? För när man ser en sån här tydlig uppgång så kan man också tänka, är det så att vi också har blivit bättre på att prata om känslor och problem om man jämför med mitten på 80-talet? Ja, men precis. Eller hur ska man tolka siffrorna? Ja, just eftersom man ser den här ökningen internationellt så verkar det ha med många faktorer att göra. Till exempel ökat stillasittande, man märker att unga oroar sig mer över framtiden. Ja. Men just att det ser ut så här i Sverige verkar ha att göra med hur skolan funkar. Mm. Jag vet, svenska skolexperimentet, att det har hänt väldigt mycket förändringar i skolan som gör att unga känner sig väldigt stressade idag och trivs sämre. Ja. Och det står ju verkligen i den här mätningen också. Fortsatt minska trivsel och ökad stress i skolan. Och kan man peka på något där? Vi har ju betyg i lägre årskurser. Ja, precis. Så att det verkar som att det blir en ond spiral då. Att unga känner en större press att prestera, betyg till exempel. Samtidigt som de har sämre förutsättningar än någonsin att faktiskt klara av och uppfylla de här kraven. Det gör att de känner sig mer stressade, mår sämre, tar ut det på sig själva då, liksom psykiska besvär, men också på omgivningen, att mobbningen har ökat. Ja, det blir en precis konsekvensen av detta framåt då, när du ser en sån här som psykolog, vad tänker du? Den visar ju att vi måste agera, för det här får ju dels effekter såklart för barnen, att de mår sämre. Det gör ju också att det blir mycket svårare att fokusera på skolarbetet, för det blir svårare att klara skolan. Och det får ju också konsekvenser på lång sikt. Nu är det ju så att psykiatriska tillstånd står för mer än hälften av de långvariga sjukskrivningarna i Sverige. Och det är ju så stor del av livet som man är i skolan. Verkligen. Verkligen. Ett annat ämne som Folkhälsomyndigheten uppmärksammar i rapporten är att användningen av snus ökar bland de unga. Framförallt så gäller det då bland 15-åriga tjejer där det ökar mest. I den gruppen då gick snusandet från 7% 2017-2018 till 27% i den senaste mätningen. Och vi ska prata med Helene Stjärna om detta som är generalsekreterare på A Non-Smoking Generation och är med oss på länk. Vad skulle du säga, Helene, hur överraskande är det här resultatet? Ja, alltså tyvärr inte jätteöverraskande faktiskt. Vi har ju sett det här under ett par år nu att tobaksindustrin har varit väldigt aggressiva och de har marknadsfört sina nya produkter som någonting som är mindre farligt och det smakar hallonlakris och hubba bubba. Vi ser också i våra undersökningar att unga börjar använda tobak på grund av psykisk ohälsa i väldigt hög utsträckning. Och ja, vi tror att... alltså, cigaretter marknadsfördes ju tidigt som någonting som skulle lindra psykisk ohälsa och vi tänker att väldigt många tror att det är någonting som lindrar psykisk ohälsa och det gäller ju inte bara cigaretter utan det är ju allt nikotin egentligen som är insålt på det sättet att det ska lindra stress och det ska vara någonting som gör att man mår bättre och det är möjligt att man kanske också mår lite bättre precis i stunden. Men det väldigt många inte känner till är att nikotinet faktiskt ökar risken för psykisk ohälsa och att man sover sämre, att man har ökad risk för sämre inlärningsförmåga och allt det där som man verkligen inte behöver om man redan mår dåligt. En effekt av då psykisk ohälsa, säger du. Vad tycker du man ska göra för att tackla den här utvecklingen? Ja, alltså vi måste börja
bygga våra barn på ett bättre sätt och jobba förebyggande. Det är väldigt många som pratar om förebyggande arbete, men det görs väldigt lite just nu. Och vi har ju länge efterlyst en ny lag om en helt tobaksfri skoltid. Och nu är det dags. Det är dags att införa. Resten av Norden har infört det och vi behöver det i Sverige. Vi ser ju också att 9 av 10 svarar att man börjar med nikotin eller ja, cigaretter eller snus eller e-cigaretter. Det är inte så stor skillnad faktiskt. Man börjar för att någon kompis bjuder på rasten. Och kan vi få bort de här produkterna ifrån skolan, skoltiden, oavsett om man är på skolgården eller om man befinner sig i klassrummet, då har vi mycket vunnit, tänker jag. Mm. Vi tackar dig så mycket, Helene, och ser den här parallellen kanske emellan då, att man mår dåligt och för att döva det så kan snus och nikotin och så vidare vara en väg, tror man, ut. Håller du med om analysen att det kan vara därför det har ökat? Men det är ju såklart att allt hänger ihop och att allt handlar om att det är ändrade livsförutsättningar för unga idag. Och det är det som är viktigt att betona också, att det här kräver ju beslut på nationell nivå. Man ser att så här ser det ut i hela Sverige. Och där finns det ju, den goda nyheten är att det finns mycket som vi vet fungerar för att hjälpa unga att må bättre. Mm. Men det är stora utmaningar vi ser framåt. Exakt. Så det kommer ju behövas att regeringen faktiskt sätter sig ner och satsar på elevhälsan, ser över betygssystemet och WHOs främsta rekommendation för hur man kan hjälpa unga psykiska hälsa. Skolundervisning, så man får lära sig hur man kan ta hand om sitt mående. Och att vi vuxna lyssnar på våra barn också. Ja, vi har utbildningsministern på ingång. Kommer lite senare i programmet.